Lektion 1. Titta på film. Hej Anna, jag älskar att titta på actionfilmer, speciellt biljakterna. Hej John, jag också. De får alltid mitt adrenalin att pumpa. Jag gillar när den onde har en skjutotot med de goda. Det är alltid spännande. Det ger så mycket spänning till berättelsen. Har du någon favorit actionfilm? Absolut. Mad Max, Fury Road är en av mina favoriter genom tiderna. Bra val. Filmen är fantastisk och handlingen är oavbruten. Ja. Jag älskar hur du håller dig på kanten av din stol. Låt oss planera en filmkväll för att se några av våra favoriter. Lektion 2. Utmanande men ändå givande. Morgon Anna, jag hörde att du nyligen tog dig an ett utmanande projekt. Ja, det var tufft men givande. Det fick mig verkligen att växa. Jag kan tänka mig. Hur har det format dig som person? Det lärde mig motståndskraft och vikten av uthållighet. Det är jättebra. Att möta utmaningar leder ofta till personlig utveckling. Absolut. Jag lärde mig att omfamna svårigheter istället för att undvika dem. Det är ett kraftfullt tankesätt. Vad är nästa på din agenda? Jag planerar att ta mig an ett annat projekt som kräver lagarbete. Att samarbeta med andra kan vara så berikande. Lektion 3. Boka en vistelse. Hej Anna, jag ringde precis till hotellet och de sa att de har några rum kvar. Hej John, det är jättebra. Hur många nätter ska du stanna? Jag planerar att stanna i 3 nätter. Vad tycker du? Det låter rimligt. Ska du utforska området? Definitivt. Jag vill besöka de lokala attraktionerna och prova maten. Det låter kul. Har du kollat om de erbjuder några guidade turer? Ja, det gör det. Jag tror att en guidad tur skulle vara till hjälp för förstagångsbesökare. Bra idé. Det är ett bra sätt att lära sig mer om historien. Exakt. Jag kan inte vänta med att uppleva allt som staden har att erbjuda. Lektion 4. Camping kontra vandring. Hej Anna, camping låter kul, men jag är inte säker på att vandra. Hej John, varför inte? Är det inte ett bra sätt att njuta av naturen? Jag håller med, men är det inte tröttsamt att vandra ibland? Det kan det vara, men utsikten och den friska luften gör det värt det. Det är sant. Vad händer om vi tar regelbundna pauser under vandringen? Absolut. Dessutom kan vi packa lite snacks för att hålla energin uppe. Bra idé. Vilken typ av snacks tycker du att vi ska ta med? Jag älskar trailmix och granolabarer. De är lätta och näringsrika. Perfekt. Låt oss planera en camping- och vandringsresa snart. Lektion 5. Juridiska perspektiv. Hej Anna, visste du att en domare är mindre benägen att bli styrd av en motion än en jury? Hej Johan, det är intressant. Vad tror du påverkar deras beslut? Jag tror att domare förlitar sig mer på bevis och rättsliga prejudikat.
Sann. En jury kan styras av känslor och personliga berättelser. Exakt. Det är därför en försvarsadvokat kanske föredrar att ett brottmål går till en domare. Jag förstår. Det måste vara ett strategiskt val baserat på fallets detaljer. Säkert. Att förstå rättssystemet kan vara ganska komplicerat. Det är det verkligen. Ska vi dyka djupare in i detta ämne nästa gång? Bra idé. Jag skulle gärna utforska mer om juridiska strategier. Lektion 6. Navigera i staden. God morgon Anna, såklart. Vart försöker du gå? Hej John, jag måste ta mig till centrum. Kan du hjälpa mig? Absolut. Åker du kollektivt eller kör bil? Jag funderade på att ta bussen. Det verkar lättare. Bra val. Bussen är vanligtvis bekvämt för att nå centrum. Vet du hur ofta bussarna går? De körs var 10:e till 15:e minut, så du behöver inte vänta länge. Det är perfekt. Jag ska kolla busschemat innan jag åker. Smart drag. Säg till om du behöver mer hjälp med vägbeskrivningar. Lektion 7. Amis lektioner. Hej Anna, har du hört talas om Amis musiklektioner? Hej John, ja. Jag hörde att hon redan har haft 3 lektioner. Det stämmer. Men jag hörde också att Amy och hennes pappa bråkar under lektionerna. Verkligen. Det måste vara tufft för dem båda. Vad bråkar då om? Mest om hur hon spelar. Hennes pappa vill att hon ska följa reglerna strikt. Jag förstår det, men det är viktigt för Amy att uttrycka sig också. Exakt. Kanske behöver de hitta en balans mellan disciplin och kreativitet. Det låter som en bra plan. De borde kommunicera bättre om det. Sann. Låt oss hoppas att de kan arbeta igenom sina olikheter för hennes tillväxt. Lektion 8. Starta en samling. Hej Anna, jag har funderat på att starta en samling. Hej John, det låter spännande. Vad vill du samla på? Jag är inte säker än. Jag kanske går efter frimärken eller mynt. Båda är intressanta. Har du några råd till en nybörjare? Ja. Jag skulle rekommendera att fokusera på ett specifikt tema eller typ. Det är smart. Det gör det lättare att hitta och njuta av dina föremål. Exakt. Dessutom kan det vara roligt att lära sig om deras historia. Jag älskar den idén. Jag kanske börjar samla på något också. Du borde. Det är ett bra sätt att lära och ha kul på samma gång. Lektion 9. Free Agency. Hej Anna, har du följt nyheterna om Free Agency på sistone? Hej John, ja. Det är fascinerande hur spelare kan förhandla om sina kontrakt. Rätt. De har mycket större frihet att välja sina lag nu. Exakt. Det förändrar verkligen dynamiken inom sport. Tycker du att det gör konkurrensen bättre?
Definitivt. Fler valmöjligheter kan leda till starkare lag och spännande spel. Jag håller med. Det håller också fansen engagerade med sina favoritspelare. Säkert. Det är intressant att se hur strategier utvecklas varje säsong. Låt oss hålla ett öga på hur det utvecklar sig i år. Lektion 10. Hälsa är viktig. Hej Anna, har du vilat tillräckligt och ätit bra? Hej John, inte riktigt. Jag har försummat min hälsa på sistone. Det är inte bra. Vad har hållit dig så upptagen? Arbetet har varit hektiskt och jag har inte prioriterat mina måltider. Jag förstår. Det är lätt att glömma bort egenvård under hektiska tider. Exakt. Jag måste ställa in påminnelser om att ta pauser och äta ordentligt. Det är en bra idé. Kanske kan du laga mat på helgerna. Ja. Det skulle spara tid och hjälpa mig att äta hälsosammare under veckan. Låt oss göra en plan tillsammans för att hålla oss friska och motiverade. Lektion 11. Transferservice. Hej Anna, finns det någon transferservice till hotellet? Hej John. Ja, det finns en gratis transfer till centrum. Det är bekvämt. Hur ofta går den? Den går var 30:e minut, så den är ganska lätt att fånga. Perfekt. Det kommer att göra det mycket enklare att utforska staden. Exakt. Dessutom behöver du inte oroa dig för parkering. Det är en stor bonus. Finns det några specifika platser du rekommenderar att besöka? Definitivt. Museet och parken är båda måste se. Låter som en bra plan. Jag kan inte vänta med att kolla in dem. Lektion 12. Åsikter om hårfärg. Hej Anna, min mamma sa att färga håret var en dum modefluga. Hej John, verkligen. Vad sa hon om din hårfärg? Hon sa att jag inte skulle se bra ut med ljusa färger. Det är intressant. Vill du prova en djärv färg? Jag är frestad. Jag tror att det kan vara kul att experimentera. Absolut. Hår är ett så bra sätt att uttrycka sig själv. Rätt. Men jag vill också respektera min mammas åsikt. Kanske kan du prova en subtil förändring först, som höjdpunkter. Det är en bra idé. Det är en trevlig kompromiss. Lektion 13. Väderunderverk. Hej Anna, hur är vädret ute idag? Hej John, det är soligt och varmt. Perfekt för en promenad. Det låter härligt. Har du några planer på att gå ut? Ja, jag funderar på att ta en promenad i parken. Bra val. En promenad i solskenet är uppfriskande. Absolut. Jag kanske tar med en bok att läsa på en bänk. Det låter avkopplande. Vilken bok läser du? Jag läser en mysteriroman. Det håller mig på kanten av min stol. Trevlig. Jag älskar ett bra mysterium. Låt mig veta hur det är. Lektion 14. Rekommendationer för nybörjare.
God morgon, Anna. Bra poäng med att börja något nytt. Hej John, har du några rekommendationer för nybörjare? Ja. Jag tror att det är bäst att börja med något enkelt. Det är vettigt. Vad började du med när du började? Jag började med grundläggande matlagningsrecept. De var lätta att följa. Matlagning är ett utmärkt val. Vilken var din första rätt? Jag gjorde äggröra. De blev förvånansvärt bra. Det är häftigt. Det är en bra grund för mer komplexa måltider. Exakt. När du behärskar grunderna kan du utforska mer. Lektion 15. Bebisens beteende. Hej Anna, min bebis är inte perfekt ibland. Hej John, det är normalt. Vad gör hon? Ibland blir hon arg eller gnäller utan anledning. Bebisar kan vara oförutsägbara. Har du märkt några mönster? Inte riktigt, men jag tror att hon kanske bara är trött eller hungrig. Det är vettigt. Bebisar uttrycker sina behov olika. Ja. Allt handlar om att lära sig vad hon vill just nu. Exakt. Att bara vara tålmodig och observant kan hjälpa mycket. Sann. Det är en lärorik upplevelse för oss båda. Lektion 16. Tandvårdssamtal. Hej Anna, jag har precis varit på min tandkontroll och tandläkaren sa att jag har friska tänder. Hej John, det är fantastiskt. Sa du till honom att du använder tandtråd varje dag? Ja, det gjorde jag. Han var imponerad och sa att det verkligen hjälper. Det är fantastiskt att höra. Tandtråd kan göra stor skillnad. Absolut. Jag har märkt att mitt tandkött känns friskare sedan jag började. Bra för dig. Har du några andra tips för att hålla tänderna friska? Att dricka mycket vatten hjälper, och jag försöker undvika sockerhaltiga mellanmål. Det är bra tips. Jag måste vara mer konsekvent med min rutin. Vi kan motivera varandra att hänga med i vår tandvård. Lektion 17. Hotelljakt. Morgon Anna, hittade du några bra alternativ för hotell? Hej John, ja. Jag hittade några hotell som verkar trevliga. Det är jättebra. Vad erbjuder de som fångade ditt öga? Man har en fantastisk pool och gratis frukost. Det låter perfekt för att koppla av efter en lång dag. Ja. Dessutom är platsen precis nära attraktionerna. Bekvämlighet är nyckeln. Är de inom din budget? Det är det. Jag tror att vi kommer att ha en bekväm vistelse utan överutgifter. Fantastisk. Låt oss boka det snart så att vi inte missar något. Lektion 18. Florida-äventyr. Hej Anna, vi åker till Florida nästa månad. Hej Johan, det är spännande. Är det första gången du är där? Ja, det är det. Jag har hört så mycket om stränderna. Det är jättebra. Se till att besöka Everglades. Det är hisnande. Jag ska.
Jag har alltid velat se det unika djurlivet där. Du kommer att älska det. Och glöm inte att prova några lokala skaldjur. Låter läckert. Några specifika ställen du rekommenderar? Ja, det finns en berömd fiskmarknad som är ett måste. Jag kan inte vänta. Det låter som en fantastisk resa. Lektion 19. Kulturella ankomster. Hej Anna, hörde du om de olika kulturinflyttningarna? Hej John. Ja. Jag läste att invandrare från Peru och Ecuador kommer. Exakt. Och så kom den tyska fjädermannen från Venezuela också. Det är fascinerande att se hur olika våra samhällen håller på att bli. Absolut. Varje kultur för med sig unika traditioner och smaker. Jag älskar det. Har du testat någon ny mat från dessa kulturer? Ja, jag provade ceviche från Peru och det var jättegott. Det måste jag prova. Det låter uppfriskande och smakrikt. Du borde. Att utforska olika kök är alltid ett äventyr. Lektion 20. Ljusa idéer för synlighet. Hej Anna, jag tänkte att vi kunde förbättra utomhusbelysningen för bättre synlighet. Hej John, det är en smart idé. Vilken typ av belysning funderar du på? Jag tänker på solcellsdrivna lampor. De är miljövänliga och kostnadseffektiva. Bra val. De ger också en trevlig atmosfär till utrymmet. Exakt. Dessutom är de enkla att installera eftersom det inte behövs några kablar. Och de kan hjälpa till att öka säkerheten under nattliga aktiviteter också. Rätt. Det är viktigt att känna sig trygg utomhus. Några specifika områden du tycker att vi bör fokusera på? Kanske vägen och nära ingången skulle vara idealiska platser. Bra samtal. Klar belysning kan definitivt göra skillnad i dessa områden. Lektion 21. Miljömedvetenhet. Hej Anna, har du hört talas om att minska vårt miljöavtryck? Hej John. Ja. Det är ett så viktigt ämne nu för tiden. Absolut. Vad tycker du är några effektiva sätt att börja? Jag tror att användning av mindre plast och mer återvinning kan göra stor inverkan. Det är sant. Att minska energiförbrukningen hemma hjälper också mycket. Säkert. Enkla saker som att släcka lampor när de inte används spelar roll. Och att använda energieffektiva apparater kan spara pengar och resurser. Exakt. Varje liten ansträngning räknas till en friskare planet. Låt oss sprida medvetenhet och inspirera andra att vara med. Lektion 22. Apparatuppgraderingar. Hej Anna, vad tycker du att vi ska köpa först till vårt hem? Hej John, jag tror att ett nytt kylskåp skulle vara jättebra. Vår börjar bli gammal. Jag håller med. En energieffektiv modell skulle spara oss pengar i längden. Definitivt. Dessutom har nyare kylskåp bättre förvaringsmöjligheter. Rätt. Jag älskar tanken på att ha justerbara hyllor och skarpa lådor.
Det gör det så mycket lättare att organisera mat. Har du tittat på några märken? Jag har hört bra saker om Samsung och LG. De har bra recensioner. Dessa märken är populära. Låt oss jämföra funktioner och priser innan vi bestämmer oss. Låter som en plan. Jag är exalterad över att välja en ny. Lektion 23. Det viktigaste i fitnesscentret. Morgon Anna, jag hörde att fitnesscentret rekommenderar att man bär bekväma träningskläder. Hej John, det är vettigt. Det är viktigt att må bra när man tränar. Exakt. Finns det skåp i centrum för våra saker? Ja, jag tror att de har skåp och duschar tillgängliga. Det är jättebra. Det är bekvämt att fräscha upp efter ett träningspass. Absolut. Dessutom håller det våra ägodelar säkra medan vi tränar. Vilken typ av träning planerar du att fokusera på? Jag funderar på en blandning av konditionsträning och styrketräning för att hålla balansen. Det är en gedigen plan. Jag kanske följer med dig på några styrketräningspass. Lektion 24. Träningsrutin. Hej Anna, jag har tränat en blandning av konditionsträning och styrketräning på sistone. Hej John, det är fantastiskt. Hur går det för dig? Det känns jättebra. Konditionsträning hjälper till med uthålligheten och styrketräning bygger muskler. Det är sant. Jag älskar hur de kompletterar varandra. Exakt. Dessutom håller det träningarna intressanta och engagerande. Har du ett specifikt schema du följer? Ja, jag varvar dagar mellan konditionsträning och styrketräning. Det låter effektivt. Jag borde testa den rutinen också. Det borde du definitivt. Det är motiverande att ha en plan på plats. Lektion 25. Äta ute vid havet. Hej Anna, medan du gör det ska jag undersöka några restauranger i Seaside som vi kan prova. Hej John, det låter som en plan. Har du några specifika kök i åtanke? Jag tänkte att vi skulle prova lite lokal skaldjur. Det ska vara fräscht och gott. Bra idé. Jag har hört att det finns en berömd musselsoppa där. Och jag älskar klamskovder. Har du någonsin provat det? Ja, den är krämig och smakrik. Jag kan inte vänta med att få några vid stranden. Definitivt. Låt oss också kolla efter platser med uteservering. Bra samtal. Att äta ute kommer att vara trevligt med havsbrisen. Jag ska leta efter recensioner för att hitta de bästa platserna. Det kommer bli en trevlig resa. Lektion 26. Idrottspåverkan. Hej Anna, jag läste om hur de kopplade loss jävla modeller efter det engelska offentliga skolidrottssystemet. Hej Johan, det är intressant. Hur påverkade det idrottskulturen? Jo, det skapade en klyfta mellan överklass och andra idrottare. Verkligen. Jag insåg inte det. Vilken typ av sport var populära bland överklasskillarna? Sporter som cricket och rugby var ganska vanliga. De hade bättre faciliteter.
Det är vettigt. Tillgång till resurser kan verkligen förändra spelet. Exakt. Det är fascinerande att se hur socioekonomiska faktorer spelar en roll inom idrotten. Jag skulle gärna höra mer om detta ämne någon gång. Det är ganska spännande. Säkert. Det finns så mycket historia bakom det. Lektion 27. Kubansk historia. Hej Anna, visste du att Kuba blev självständigt 1902? Hej John. Ja. Det är ett betydelsefullt år i deras historia. Rätt. Och sedan 1959 blev Kuba ett kommunistiskt land. Det är en stor förändring. Vad tror du ledde till den förändringen? Det var många sociala och ekonomiska frågor som bidrog till revolutionen. Jag kan se hur det skulle få folk att söka en annan regering. Exakt. Det är intressant att studera hur dessa händelser format Kuba idag. Absolut. Historien hjälper oss verkligen att förstå aktuella händelser bättre. Jag skulle gärna diskutera fler historiska händelser med dig. Lektion 28. Konstnärlig utforskning. Morgon Anna, jag läste om hur Indien tillgodosåg det mesta av efterfrågan på konst på 1800-talet. Hej John, det är fascinerande. Vilken typ av konst pratar vi om? Mest textilier och målningar. Flera målare reste in i indiskt territorium för att skapa konst. Wow! Det måste ha varit en otrolig upplevelse för dem. Ja. Färgerna och stilarna i indisk konst är så levande och unika. Jag älskar hur konst speglar kultur och historia. Stick några specifika målare ut. Ja, några kända brittiska målare som Thomas Daniel var kända för sina landskap. Det är fantastiskt. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras verk. Säkert. Att utforska konsthistorien är alltid inspirerande. Lektion 29. Sports comeback. Hej Anna, hörde du om Michael Jordans korta comeback i NBA? Hej John. Ja. Det var överraskande efter att han hade gått i pension. Vilken liga var han ansluten till? Han var med Washington Wizards under den tiden. Rätt. Det är fascinerande hur en spelare av hans kaliber återvände till spelet. Exakt. Han hade fortfarande sådana otroliga färdigheter, även efter alla dessa år. Presterade han bra under den där comebacken? Det gjorde han, men det var inte riktigt detsamma som hans bästa år med Bulls. Det är vettigt. Ligan hade förändrats mycket sedan han började. Sam. Det är alltid intressant att se hur legender anpassar sig till nya utmaningar. Lektion 30. Kaffesamtal. Morgon Anna, jag har precis tagit en fyllig kopp kaffe som var fantastisk. Hej John, det låter bra. Vilket märke provade du? Jag köpte nyligen en etiopisk blandning. Den har så rika smaker. Jag älskar etiopiskt kaffe. Den är ofta fruktig och blommig. Exakt. Det är uppfriskande att ha en unik smak i kaffe. Dricker du det svart eller med grädde och socker?
Jag föredrar att den är svart för att njuta av den fulla smaken. Hur är det med dig? Jag brukar lägga till en skvätt grädde. Det balanserar smaken fint. Det låter läckert. Vi borde ha en kaffeprovningsdag tillsammans. Lektion 31. Efterfrågan på programvara. Hej Anna, visste du att tekniksektorn blomstrar? Hej John. Ja. Efterfrågan på mjukvara skjuter i höjden just nu. Exakt. Företag letar efter innovativa lösningar för att förbli konkurrenskraftiga. Det är sant. Det är spännande att se så många nya startups dyka upp. Jag håller med. Många unga entreprenörer kommer med nya idéer till bordet. Vilka områden tror du har störst potential? Jag tror att artificiell intelligens och cybersäkerhet verkligen växer. Definitivt. Dessa områden kommer att vara avgörande för framtidens teknik. Jag kan inte vänta på att se vilka framsteg som kommer härnäst. Lection 32. The Rise of Rowing. Hej Anna, jag läste om roddsporten under dess tidiga uppväxtår. Hej John, det låter spännande. Vad fick du reda på? Kombinationen av atletisk framgång och popularitet hos åskådare hjälpte den att växa avsevärt. Det är intressant. Bidrog vissa idrottare till den populariteten? Ja, några nyckelroddare blev kända och drog stora folkmassor på evenemang. Jag kan tänka mig. Åskådarengagemang är så viktigt för sport. Absolut. Det skapar en levande atmosfär och uppmuntrar till mer deltagande. Tror du att rodd har behållit den populariteten genom åren? Det har den, men den möter också konkurrens från andra sporter. Det är fascinerande att se hur det utvecklas. Lektion 33. Produktivitet och engagemang. Hej Anna, jag tänkte på hur viktigt det är att behålla produktivitet och engagemang i ett team. Hej John, absolut. Det säkerställer att alla arbetar effektivt mot gemensamma mål. Rätt. När gruppmedlemmar är engagerade tenderar de att vara mer motiverade och kreativa. Exakt. Vilka strategier tycker du fungerar bäst för att öka engagemanget? Regelbunden feedback och öppen kommunikation kan göra stor skillnad. Jag håller med. Det hjälper teammedlemmar att känna sig värderade och hörda. Dessutom kan teambyggande aktiviteter främja bättre relationer mellan kollegor. Det är sant. Starka relationer leder till bättre samarbete i projekt. Definitivt. Det handlar om att skapa en miljö där alla känner sig bemyndigade.